Två riktiga jävla kärringar. Svenska tanten är död. Svenska tanten står precis framför mig. Sluta, håll på så här. Men varför kommer du in och ska bråka? Hej. Men fortsätt skrik, skrik. Säg att du är Nora igen. Hör en gång till. Men nu måste vi måste reda ut det. Svenska, hon säger att vi är... Men skit i vad hon säger för något. Hon fattar ju ingenting. Hon fattar ju inte vad det är du och jag har. Nej, du förstår inte vad vi har. Nej, berätta för mig precis nu. Vad vi har som är så fint. Vill du gå ut och se din morsa på krogen kanske? Ja, min mamma finns tyvärr. Nej, för du är så gammal så din morsa har dött. Men min mamma har inte dött. Min mamma står ute på samma jävla dansgolv som jag. Ja, kul! Kul! Ja, jättekul, vad kul det verkligen var. Vi dansar som vi vill. Precis som vi vill. Har ni något problem med det? Fy fan vad ni är äckliga. Är ni äckliga? För att ni är 45 år gamla, ni ska inte gå ut. Jag är 41. Hon är 42. Jag kunde vara 55. Hon kunde vara 52. Hon kunde vara 65. Jag kunde vara 75. Vi har all rätt att gå hit och dansa.